Ja, då sitter vi här igen med lite tilläggstid. Vlado Slutro var senast. Idag sitter Pablo Pinones Arce här. Välkommen Pablo. Tack så mycket. Ska vi börja med... vi väntar lite med stafettfrågan. Jag vill veta det korrekta uttalet på ditt namn till att börja med. Det har jag hört massvis med varianter på. Pablo Pinones Arce. Och kommer ifrån? Chile. Så är det ju. Vi kör den här stafettfrågan då. Vlado Slutro undrar kort och gott. Varför kallas du för gold digger? Det är faktiskt första gången jag hör det. Det är det inte alls, jag får dig. Jo då. Nej, men det har väl kanske att göra med mitt aktieintresse. Vi säger så. Aha, berätta mer. Nej, jag har väl haft ett litet intresse för att investera lite i aktier. Så. Just nu ligger det lite på is, men till och från. Gör du mer pengar på aktier än på fotboll? Det är fotboll som jag är bra på. Okej. Pablo, beskriv dig själv med tre ord. Enkel. Nu är det så jättesvårt. Ja, men det är så här lite. Jag gillar oftast inte att prata om mig själv. Men ja, om du ska, jag vet inte. Målmedveten? Det är jag. Det är jag. Fortsätt. Okej, vi backar bandet långt tillbaka. Vi går tillbaka till när du gick i skolan. Ja. Hur var du i skolan? Jag var nog en väldigt lugn kille, precis som jag är nu. Och lite lärarnas favorit, tror jag. Hur var skolresultaten? Jag var faktiskt helt okej i skolan. Vad drömde Pablo Pinones alltså om 7-8 år gammal? Om att bli fotbollsspelare. Det fanns inte så mycket annat. Om man ska prata något annat yrke liksom, så var det ju jurist jag ville bli. När du den drömmer fortfarande? Alltså jag är intresserad av så mycket nu. Det är så mycket som lockar och som jag tycker är intressant. Däribland just juristyrket, men vi får se. Jag får ta den frågan eller det problemet när jag blir stor. Ja, men det är inte så många veckor sedan vi hamnade och pratade om vad du ska göra efter karriären. Och då sa du med viss bestämdhet, tycker jag. Jag skulle vilja bli tränare. Är det någonting som finns i dig? Ja, det finns definitivt i mig. Och det är någonting som jag kommer försöka mig på i en eller annan form. Det vore väldigt dumt att inte utnyttja det man har med sig i bagaget från att ha varit fotbollsspelare hela sitt liv. Att leda andra där pratar du om. Pablo, du är pappa till lilla Emilia. Hur är du som pappa? Ja, alldeles för mjuk. Hon är min prinsessa och det går inte riktigt att beskriva. Man måste uppleva det som förälder, tror jag. Och hon är mitt allt, så är det. Faktum är att Emilia inte bor hela tiden hos dig nu. Hur är det? Nu blir det jobbigt med detsamma. Det har varit kanske mitt livs största prövning. Att få vara ifrån Emilia är någonting som jag kämpar med varje dag. Jag vet inte. Det råder ingen tvekan om att hon är din ögonsten i alla fall. Vi lämnar det ämnet lite grann nu, Pablo, tror jag. Och så pratar vi om det som du har på benen. Nu ser inte tittarna det just här, men jag ser R på din vänstra vad, både på höger och vänster sida om den. De är ju 25-30 centimeter långa, de där. Vad är det för R egentligen? Det är 56 stygn är det. När vi, vad kan det ha varit, med 81-landslaget så var vi på någon uppvisningsträning för det som skulle bli 83-landslaget så småningom. På Likpojklärigt i Halmstad. Och i en spelövning så... Vad kan ha varit, 15 år kanske. Så sprang Micke Dorsin in i mig med sitt knä i min bad.
och det svullna och blev någonting som heter akut compartment. Det är en blödning in i muskelsäcken och blodet har ingenstans att ta vägen och man blir tvungen att operera. Så är det. Så att man tömde dig på blod helt enkelt i vardagen? Precis, ungefär så kan man säga. En stor lårkaka in i muskelsäcken eller vad man ska säga. Ja, det är imponerande är i alla fall. Vad gör du när du inte spelar fotboll? Jag vet att du testar att svinga klubban lite grann ibland. Ja, det är det stora intresset att spela golf. Men älskar att umgås med vänner och familj. Älskar av folk omkring mig. Göra saker. Men golf, definitivt. Nästa gång någon frågar, när du beskriver dig själv med tre ord, så säg social då. Ja, mycket möjligt. Du, vad händer med oss efter döden? Oj, det var djupa frågor. Jag vet inte. Jag vill ju tro att det inte bara tar slut. Att man bara försvinner i tomma intet, utan jag tror på någonting mer. Jag är självtroende, men uppfostrad så att man får, eller att vi ska få tro på vårt eget sätt, att inte vi blir aldrig tvingade till kyrkan eller något sånt där. Det är faktiskt rätt roligt, för pappa brukar alltid säga att kyrkan är de största tjuvarna. Så, men nej, men jag är troende. Vem vinner valet 2014? Oj, den frågan passar jag på. Är du intresserad minsta lilla av politik? Ja, det är jag. Eller både jag och nej. Jag ser ju till att läsa på tillräckligt mycket för att känna att jag kan rösta med gott samvete. Samtidigt så vill jag inte sitta här och avslöja åt vilket håll. Det behöver du verkligen inte göra. Jag tänkte att jag påbörjar några meningar. Vi brukar köra det i tilläggstid här. Och så avslutar du dem åt mig. Jag är grym på att fixa mat. Vad gör du helst? Ugnsbakad lax med hemlagad potatismos. Oh, låter hur bra som helst. Det mest irriterande ljudet i omklädningsrummet är? Utan tvekan Marcus Bergholtz musik. Han får mycket skräp Bergholtz alltså för den här musiken. Ja, jag tror han har en liten identitetskris, för han vill gärna vara en mörkhyad hiphoppare, men det stämmer inte riktigt in på honom. Han kommer med sina franska hiphoplåtar som, nej, det funkar helt enkelt inte. Det dyraste klädesplagget jag har ägt, eller äger, är? Klädesplagget? Oj, det är nog en av mina kostymer, tror jag. Är du klädintresserad? Det är jag. Det är du. Om jag skulle vara tränare för Pablo Pinones Arce en dag, då skulle jag? Uppskatta min fina teknik och speluppfattning. Jag vägrar att... Att låta folk trycka ner andra. Jag tycker att man ska respektera alla, oavsett vad för yrke eller vad man gör eller hur man ser ut och så. Allsvenskans mest överskattade spelare är? Du, det finns en hel del överskattade spelare. Jag tror att överlag så överskattar vi Allsvenskan. Men någon enskild spelare, det kommer jag inte säga. Det borde vara kanske lite respektlöst där. Ja, det var Pablo. Vi rundar av där, och samtidigt som du sätter ditt namn på våran jättefina skylt så ställer du en fråga till nästa man till rakning, nämligen Kenny Pavey. Hur lyder frågan? Kenny visar sig vara väldigt musikintresserad och har bland annat skrivit lite låtar och har varit med på någon väns skiva och så. Så frågan är, när kommer han ställa sig här och sjunga inför publiken på Myresjöhus arena? Världsklass. Han får ta stjärnorna just som avslutning. Precis, mot Djurgården där. Det tycker jag verkligen. Tack Pablo, tusen tack.